ser ut. Jag var 15 men kände mig som 27. Och jag skäms för jag minns att vi var som djur. Sprang runt i Ronneby med Mattis Baguetta att rapsade. Mellan dig och var jag på plats. Men spöade dig för du var svart. Inne på Victor stod jag flaskan i bara där bara. Flyttade från Ronneby redan följande natt. Inga pajasar för fick de tag på mig så var jag fucked. Flyttade 3 mil till Karlskrona. Inte så långt men under alldeles beskydd så var jag skona. Degar jag pegas 1500 på ett klick. Gick ner den lokala musikaffären och köpte mick. Hade ingenting till att tjäna lika mycket som din månadslön på ett DJ-gig. Alla vill ha cash och nu håvar de in. Alla vill ha cash och nu håvar de in. Alla vill ha cash och nu håvar de in. Har jag för lite i min bag, ja då går jag på din. Alla vill ha cash och nu håvar de in. Alla vill ha cash och nu håvar de in. Alla vill ha cash och nu håvar de in. Har jag för lite i min bag, ja då går jag på din. Tjafsa med någon snubbe i bro för att sko. Om en cig ända tills någon hostade blod. Då din morsa är så fet ända tills jag förstod att morsa var död. Välkommen till Buffalo Blues. För det handlar om rätt vars vänner. Kalla det för best talk, pep talk, pep talk. Morsan sa alltid backa innan det händer något. Men ibland är det svårt att bete sig som barna Bernadotte. Om ni försvinner med mitt gott kan vi dribbla längre än fram och tillbaks. Vi kommer nästan ingen vart som bollen i en pingismatch. Så du kör mig tills en bränner jag en artist. Och tusen åter drar jag ut min kuk ur röven. Kommer ändå något ny jag suger på den. Varför? För branschen är så sjukligt logisk. Jag är framgångsrik. Nu kör jag bilen själv för då slipper chauffören så kör med handbroms i. Blygsamt, skrytsamt, men när din bjöd i påsen. Om du skrapar längre ner den på ytan. Jag är i mitt eget försäkringsbolag. Ingen går säkert idag för alla vill ha cash och nu håvar de in. Alla vill ha cash och nu håvar de in. Alla vill ha cash och nu håvar de in. Har jag för lite i min bag, ja då går jag på din. Alla vill ha cash och nu håvar de in. Alla vill ha cash och nu håvar de in. Alla vill ha cash och nu håvar de in. Har jag för lite i min bag, ja då går jag på din. Jag har haft en massa problem. Hur förklarar jag skiten för folk som aldrig lidit eller som fått stryk som liten. För varje år som går så ökar åldern, eskalerar våldet. Jag var 17, bodde själv och hade tappat kontrollen. Hamnar i fight och ville visa mig.